Hej hej, fredag den 26 november. Arman Bo Unge Stall. Jag heter Jörgen Eriksson och har fått äran att ta över nyheter från Västrom som är i Frankrike. Lördagen som var hade vi invigning för takrakan och det blev en succé med över 200 gäster både på invigningen och på kvällen. Ja, jag jobbar ju i Unge Stallet och här har vi mestadels ettåringar numera, men vi har även några tvååringar kvar som tränar klart bra. Och ettåringarna tränas regelbundet nu för vagn. Imorgon är det ju V75 på Romme. Vi har 50 start på V75. Vad heter det? Vi har kommit fram till att vi har tre som är sträckvärda. Det är Delvan i första avdelningen. Sen har vi har Avalon i lärlingsloppet med bra chans. Och även Karambol ska vara sträckvärd med lopp i kroppen. Utanför startar Frodo som har bra chans med lärling, vad heter det, det borde bli körning i det loppet och han distansgynnar. På måndag ska vi även göra en resa till Mantorp i Östergötland med 4 hästar som vi hoppas på lite chans. Nej, nu ska vi ut och köra de här hästarna så det får vara så bra.